Ja, då var vi tillbaka hos Richard Wikner här som håller på med sitt fantastiska McLaren-bygge. Snön är på väg bort, det är vår. Och vi ska faktiskt ta ut bilarna då, har jag hört. Tjena Micke! Sesam, öppna dig! Ja. Lät som ett litet callcenter i början där. Är det fortfarande fel caller? Eller ska det låta sådär? Nej, jag tror att det är ju kallstarten på han så bluddrar de lite grann. Det tror jag. Sen är det ju fel koder. Men det är ju det vi ska börja och jobba med snart. När bilen liksom börjar se ut som en bil. Ja, nu har ju verkligen grejerna kommit på plats här. Ja, alla infästningar är klara. Det är de. Så nu är bilen hopsatt till, ja, det enda som inte sitter dit eller fastskruvat, det är ju bakkaveln. Men den hängde jag dit igår kväll bara för att det skulle se ut som en bil när du dyker upp. Och det alla väntar sig nu då när du sitter bland dina knappar, det är att hitta öppningen till den här tanklocket. Ja, men det har jag vetat hela tiden. Ja, säkert. Det var inte svårare än sådär alltså. Ett fingertryck bara. Ja, men jag hade ju förväntat mig några elaka kommentarer. Det här, när jag började jobba med det här så upptäckte jag det ganska snabbt. Så det var inga konstigheter. Det här är en grej som jag håller på med. Och det här håller jag på att kapa ur nu. Sen får jag se om jag försöker att... Jag ska försöka slipa ur den här så att jag får den liksom helt jämst med. Och om jag kan gjuta av den här delen liksom i kolfiber när den sitter på plats. Jag vet inte. Idéerna har sina lite grann. Så jag har inte lagt så mycket fokus på det. Och det här är ju liksom egentligen ingen big business. För jag kan bara såga ur det där och sätta dit tanklock och så att tanklock. Ibland så kanske man lägger ner lite för mycket jobb på varje del. Så att det där har jag hållit på med lite grann. Jag hade ju hängt dit den här nu igår kväll bara för att jag visste att du skulle komma hit och titta. Så att här är ju infästningarna jag gjorde. Men nu så ska det slipas bort lite. Jag kallar det för gjutskägg, det är när det blir lite sånt där frans från kanter och grejer. Så att den här ska bort igen. Och så ska den slipas ren lite grann. Snyggas till lite på insidan. Innerskärmarna är ju gjort, så de är ju monterade här nu. Så det är ju gjort liksom anpassningarna i kolfiber. Här hade jag ju tänkt att jag skulle ha skruv också. Men det kommer inte att bli så. Så nu måste jag ju fixa det där nu. Så nu har jag gått och funderat lite grann på hur jag ska göra det där nu. Så nu kommer jag göra en liten sån där... Jag blandar lite epoxy och så tar jag klipper kolfiber i. Och så gör jag en liten smet som jag kommer att smeta igenom de här hålen. Och så slipar jag där och snygga till det. Det blir liksom för mycket i slutändan om det ska vara skruvar både upp och ner. Så att, eller i bägge delarna. Fälgarna här då? Nu när man ser dem ute och sådär, det blir mums. Det är ju därför jag köpte de här svarta fälgarna. Liksom. Det har ju varit en tanke med bilen hela vägen ända sedan jag började och så jag köpte bilen. Då. Ja, jag tror att det där kommer att bli riktigt bra. Så, ja, men det är ju som sagt, det är lite fel koder. Och man ska lufta det där hydraulsystemet och det är lite sådana där saker. Jag måste börja liksom försöka sätta mig in i hur det funkar alltihopa. Om vi tittar bak till här då, hur den blev nu när den är omskapad. Ja, nej, men den blev ganska bra tycker jag. Sen får man ju en liten idé om hur slutdelen ska vara. Den ska ju inte bli så här gråmatt, utan den här ska ju bli svartmatt. Så om man tänker sig här nu fast den här nyansen som fälgarna är i då, och så ska det bli kolfibermatt, kolfiberskärmar och alltihopa då. Jag tror att det är på rätt väg. Sen var det väl någon som hade någon idé om att jag skulle behålla röda dörrar och behålla det röda så länge det var symmetriskt. Men jag kan inte få tag på vad det är för färgkod till bilen. Men det kan du göra en sån här mätning? Ja, man kan göra en mätning. Men samtidigt också, nu har jag ju liksom haft en idé om hur jag vill göra det här nu. Då, så att det ska ju, den ska ju dekalas upp. Bara för att den ska ju inte bara vara svart. Eller? Och sen hade jag ju, den här backspegeln var ju bara skit. Så den var ju, den här kolfiberkåpan, den var ju spräckt.
spräckt. Här inne har jag varit på lagan del. Den här delen hade jag fast den var trasig. Och så var ju ramen, eller vad man ska kalla det, en aluminiumskena i den här som var paj. Den hade ju slagit av här vid dörren. Den här hade jag inte då, så att den här har jag gjort den delen har jag gjort nu. Och så har jag lite granna små, det är lite små kladd kvar att göra för liksom anpassat. Men nu har jag ju satt ihop bilen för att liksom kunna göra slutfinishen kan man väl säga. Och börja få hoppet, få passa upp alltihopa. Ja, en begagnad sån där är inte gratis va? Nej, det börjar på 20 000 och så går det uppåt på eBay. För en begagnad? För en begagnad, ja. Visst. Vad kostar en ny då? 40? Det har du inte ens kollat på kanske? Nej, jag har faktiskt inte kollat det. Ja, det har väl aldrig varit aktuellt heller? Nej, det har aldrig varit aktuellt. Och det som är, det har ju varit att det har ju gått att få tag på såna här på eBay. Men nu på slutet finns det inte att få tag på ens. Så att det har inte liksom varit någon idé att börja fundera på. Den där backspegeln, det var bara skit. Men jag resonerar så här, 20 000 och så räknar jag 200 kronor i timmen om jag sitter hemma i garaget. Ja, då har jag 100 timmar på att göra det där. Ungefär lite så har jag gjort det. Så lär man sig en hel del. Det måste kännas bra ändå att lyckas laga den. Ja, jo, men det ska jag vara lite kaxig så visste jag väl att jag ska greja. På ett eller annat sätt så skulle jag ju få ihop det. Och sen är ju, vi höll ju på att snacka om det här med undertry-anpassningarna här. Så nu håller jag ju på att titta på hur jag ska kunna liksom utnyttja det här och det här till att göra en förstärkning av den här plattan. Den här plattan här, den är ju gjord så att den lägger sig på undertryen. Och det är ju bara för att kunna lasta av gångjärn och grejer då när du liksom kör bilen. Så att, och med den här formen så tror jag inte att jag kommer ha någon lyftkraft i själva i designen, utan det är bara trycks neråt. Kylarna då som du snackade om? Ja, men de får leva sitt liv här nu i sommar. Så är det. Får vi se vad som händer och fötter. En sån här bygge kan ju liksom, det kan ju ske förändringar och det, jag lämnar den biten öppen. Sen har jag ju återställt det här med skärmhjulhusen, för allting sånt var ju bortplockat. Så nu så den fram inne i skärmen, bak inne i skärmen, den var ju lite mer paj än den här. Så nu ska det ju göras lite fästen så att den där hängs upp och så ska jag göra en pass bit här emellan också som ska göras i kolfiber. Alla delar sitter som jag vill ha. Det är ju den där förstärkningen jag vill ha för att jag ska liksom få bort lite grann av det här. Det har egentligen ingen betydelse när du kör bilen. Men det är när du öppnar huven och den kommer att hänga i gångjärnorna så ser det liksom inte något skojsigt ut om du öppnar den och så gungar det lite så här. Mm. Här ska jag ju göra någon typ av förstärkning. Och då vet jag inte om jag ska låta de här gå ner. Om jag gör någonting här. Och sen att jag ska ha en gaskolv härifrån. Som kommer att gå upp. Alltså ska gå i den här. Då får du det härliga psh. Då får jag det härliga psh. Ja, det har vi pratat om länge nu. Ja, det där härliga psh. Så att den gaskolven kommer att sitta där någonstans. Och så kommer den och den skulle kunna sitta liksom i mitten stolpen där. Då måste jag göra lite förstärkningar och sprida ut det trycket. Va. Så det där håller jag på att titta på. Nu har jag fortfarande min den här berömda pinnen jag hänger upp på. The classic stick. The classic stick. Jag har inte kommit dit än. Man säger så här då. Nu, egentligen så skulle jag vilja göra klart, snygga till de delar jag har. Byta framruta. Göra så att jag helt sonika skulle kunna börja köra. Och ha den lite grann som ett rullande projekt. Men nu har du ju fått ut den, så det är, liksom, det är inte så himla långt kvar ändå nu känns det som. Nej, så långt kvar är det inte. Inte om man börjar titta på när man satt igång med det. Jag tänkte alla de här bökiga delarna, är liksom, de har ju passerat. Nu är det ju bara... Ja, det är kosmetiskt kvar. Ja, lite roliga delar kvar. Ja, det måste ju växa fram. Fronten är ju stort sett klar för att börja med den biten. Det finns ju på... Det hänger ju lite såna gjut fransar lite överallt efter såna här saker. Och det är när jag plockar bort bitarna sen så plockar jag bort det där också. Men det ska slipas lite mer ner till. Sen så ska ju vi börja och lacka den där, alltså klarlacka den. Och då, jag vet inte, vi får se hur många svängar klarlack det får bli då innan man har liksom fått till all finish. Men om du kollar krasst liksom, du ser ändå hur den, ja, hur den blev. Ja, absolut. Ja. Den är ganska uppkäftig. Det är garanterat ensam i hela världen om det där.
Nej, men det här skulle du väl vara nöjd av, va? Jag är nöjd, absolut. Den där, jag tycker han är ganska uppkäftig framifrån. Och sen tycker han är ganska uppkäftig härifrån. Om man tittar lite så här. Och sen att man kan liksom få en liten bild uppifrån. Så man liksom kan. För då börjar man liksom se. Och när man tittar på bakarmarna så det är ju inte breddat speciellt mycket. Den är inte svälld speciellt mycket. Men den ser ganska svullen ut. Det finns liksom en liten lättare midja nu på honom. Och, ja. Man kan ju fantisera så hur det kommer bli sen när han är helt mattsvart och uppstripad och race-loggad. Här inne luktar det som du har luktat inne i garaget hela vintern, Ranna. Ja, sätt i där en stund. Börjar se rosa elefanter efter ett tag. Nej, så här alltså. Men du, som du sa tidigare, du kommer inte göra så mycket här inne. Nej, men det finns ju ingen anledning. Den här inredningen ska egentligen bara städas ur nu. Den ska återställas och sättas ihop. Jag vet inte vad ska jag kunna tillföra för att liksom hotta upp den. Det som finns att hotta upp egentligen, det är att de här finns ju färdiga att köpa i kolfiber. De här då? Ja. Jo, men det är sånt där du kan ju ta på en pösen. Jo, men samtidigt också någonstans så måste jag ju... Landa. Landa. Annars kommer jag ju hålla på att bygga bara. Så är vi avsnitt 50 och så är det någon som frågar när, hur många avsnitt det blir. Men du, det har jag sagt med min Volvo också. Jag har redan börjat på årets projekt, yes. Så att jag har fortfarande inte stannat av. Så att... Nej, men jag har ju i alla fall en ambition att vi ska liksom i snår framtid så ska det ju liksom... Close, eller soft close är det på annat till och med. Du vet att det är en sjukdom det här med att bygga bilar, va? Är det? Jag trodde jag var förkyld. Ja. Nej, jo, men lite så blir det ju. Det är ju en livsstil. Du släpper, även om du går in på kvällen och håller på så släpper du ju inte liksom det här. Kommer du någonsin kunna släppa den här bilen då? Ja, men jag vet inte vad ska jag köpa sen då som är värre. Det här kan jag väl få ha några som ett långtidsprojekt. Vi får se vad det blir av det. Nej, för många som bygger när de är färdiga, då vill de börja på något nytt och då måste man ju få fram lite kosing. Ja, men som sagt, jag har ju pratat, det finns ju en del saker. Jag ska ha sidokjolar på honom. Jag har ju hållit på att fundera på det här med hur man skulle göra ett takskop. De här är ju glas. De här har jag ju funderat på också om jag ska göra i kolfiber. Så att nu ska vi göra klart de delarna som sitter på bilen. Se till att det liksom passar in allt. För det är ju inpassningen jag håller på med nu. Och se till att det liksom funkar alltihop. Men du löste alla de här delarna? Ja, den här är ju inpassad. Om man tittar så är det ju lite grann kvar fortfarande. Så har du ju liksom, det är lite, det matchar ju inte riktigt under. Så att det här ska jag ju slipa nu då. Slipa ner det här och sen kommer jag ju liksom bygga på med lite kolfiber. Ungefär som att man spacklar. Sen kommer det läggas ett sista lager utanpå det här. Och så ska det ju sättas, det här är väl också en sån här grej. Om jag ska låta den här, den delen vara en del. Eller om den delen ska sitta ihop med den här delen. Eller om den delen ska sitta ihop med undertrajen. Det är lite sådana saker man måste fundera igenom. Och allt eftersom när man håller på och monterar ihop det. Och hur det ska sitta och vad ska det vara för skruv. Och det är ju sånt där som man får hålla på och fundera på. Sen ska man ju ha tag på alla jävla grejer. Då. Vad är det som kommer att ske här nästa från att jag lämnar? Ja, men nu har jag ju satt ihop den. Så att själva den här slipningen att göra liksom. Det går ju ganska fort. Det är ju liksom, det är inte så jäkla mycket tid. Det som kommer att ske, det är ju att alla såna här kanter, allting sånt ska se rätt, ska se snyggt ut. Skärmarna ska justeras in, alla inpassningar ska justeras in, slipas, se till att det är klart. Det är väl det som ska göras. Sen när det är gjort alltihopa, jag liksom är nöjd med hur bilen hänger ihop, så tar jag och plockar isär den då och låter bilen stå ute på, om jag kör ut den på morgonen så kan jag ju hinna klarlacka delarna liksom inne i garaget på dagen. Har du bestämt över den här svartfärgen då, hur mörk den kommer att bli? Det är väl ungefär den här kulören som allting kommer att bli sen. Och det innebär ju dörrar, backspeglar, den här biten. Bakvingen ska ju lackas då, svart. Hoppar ju över allting det här med parkeringsindikeringar och grejer. Mm. Det skiter jag, för det är ingen race. Det enda jag ska behålla nu, det är ju... Här är det ju ett litet... Så här ska ju backkameran sättas. Det är ju där den där, så i princip så ska den där snyggas till lite grann och så ska det borras ett 18 mm hål, tror jag. Men jag vill inte ha en massa såna här fula ploppar på den här. Och det är inget tufft. Nej, men det ska ju liksom vara lite race.
Då ska det inte vara en massa sådana där grejer. Det där passbitarna där nere, de är liksom är också en del som kanske förändras lite grann när jag nu håller på att sätta ihop. Det här är ju liksom en bas för att den här ska ju kläs igen. Den här ska ju bli lite tjockare hela alltihopa. Då vet jag inte om jag ska liksom runda av kanten så jag får liksom kolfibern att gå in så här. Vi får se hur det blir. Vi får se helt enkelt till nästa gång. Yeah.